Gott folk! Välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Idag så ska vi kolla lite på Fortnite. Nu är det faktiskt så här att jag har varit i England några dagar. Så jag har ju totalt missat hela säsong 6. Jag har inte ens kollat på säsong 6-trailern när den kom. Utan jag har verkligen sparat allting så att jag kan få spela in det i lugn och fred. Så det är det vi ska göra nu. Vi ska hoppa in här och jag vet inte om det kommer komma en trailer nu. Antagligen gör det, eller så gör det inte det, vi vet inte. Jag trycker här och så kommer det en asball loading screen i alla fall. Kommer en trailer, gott folk. Precis som jag trodde. Precis som i förra säsongen. Shocker! Är det kul med den? Jajamän! Det är den enda... Det är den enda saken jag fått spoilad för mig. Tyvärr så blir jag spoilad, precis som alla andra. Att kuben är under en flytande ö. Det har jag faktiskt blivit spoilad, vilket är skittråkigt. Men så är det. Special thanks for buying the season 5 battle pass. You'll start season 6 med 5 free tiers. Okej. Okay. Balt. Vi kommer naturligtvis köpa Battle Pass för säsong 6. Vi kommer också i den här videon gå igenom alla sakerna som finns. Season 6 Battle Pass. Det här, gott folk! Det här med pets, det är helt nytt. Jag har faktiskt inte läst så mycket om det heller. Eller jag har försökt läsa lite om vad petsen egentligen gör, men jag har inte fattat så mycket. De här sakerna är nya. Så här har det aldrig stått förut. Här, introducing pets. Level up your battle pass to unlock new critters. Passive companions. Ah, okej. Okay, så de gör ingenting. Petsen gör ingenting förutom att de reaktar till olika saker. Okej, okay, balt. Jag hade hoppats på att de skulle göra saker. Typ så här, om man dödar en fiende så kunde petet hämta typ ammunition. Trä, sten, metall. Det är ett sådana saker som inte riktigt sådana saker som man inte måste välja, typ inte ett vapen eller så, utan de här sakerna som inte man måste välja utan man bara plockar upp ändå. Så här ser battle passet ut. Okej, okay, så de här sakerna får man när man köper battle passet. Då levelar man upp, eller då får man battle pass challenges, man får den här DJ Yonder som är en lama. Undrar om det där är en hedring till vad heter han? Han DJ Mouse. Vad han heter han? Deadmau5 heter han. DJ Deadmau5. Han har ju så, det är många som har såna saker på huvudet i sig. Sen har vi gör så här, gott folk. Hur många är det 25 man får nu för tiden? Eller vänta nu, det är väl alltid 25. Vi testar. Okej, just det, man får välja, ja. Bara battle passet eller battle pass plus 25. Vi köper med 25. Hade vi så att det räckte pengar? Ja, det har vi. Okej, okay, GG. Så. Battle pass upgraded. Alltså grejen är att man får ju massa... Där fick vi lite XP boost. Tackar vi för. Där har vi lite friendly XP boost. De tackar vi för. Här har vi... Ah, nu kommer alla sakerna som vi har köpt här, gott folk. Eller rättare sagt fått med battle passet. Outfit Calamity from Ranch Hand to Righteous Retribution. Okej, okay, coolt. Det här är då battle passen som man brukar få. Jaha, så man kan levela upp. Jaha, nu vet jag. Det här måste ju vara den här cowgirlen som är på frontpagen, såklart. Man kan levela upp den här karaktären. Okej, okay, coolt. Det ska vi kolla på. 10% XP bonus. 5 gratis tiers, det var de vi skulle få från början ändå. Banner icon. Banner icon, det är någonting som jag aldrig har ändrat. Jag har alltid haft
Fick jag ett meddelande där. What? Alltid haft en kaffemugg som min banner icon. Ni vet, tumme upp för starkare kaffe. Vilket ni borde göra upp. Glöm inte lämna en glöm inte lämna en fet tumme upp för mera Fortnite säsong 6. Ja, jag hoppas att ni är lika taggade som jag är. För det tror jag att många av er är. Jag vet om ni ser att då och ni undrar vart allt annan content har tagit vägen på kanalen just nu, så är det så, gott folk. Jag är långt ner i Fortnite-träsket. Jag spelar väldigt, väldigt mycket Fortnite. Eller ja, av alla spel jag spelar så är Fortnite det jag spelar mest just nu. Så därför blir det helt automatiskt så att det blir mest utav det spel som man spelar. Och i det här fallet så är det Fortnite. Här har vi en ny... Det här är sådana emotes och sånt som jag aldrig använder heller. Jag använder, och inte sprayer heller tyvärr. Jag använder bara danser och sådana saker. Åh! Här är en liten... vad heter den här då? Picnic Glide Now, Picnic Later. Part of the Red Riding Set. Jag såg att det var en varg med. Jag såg också att röda... vad heter hon? Rödluvan var med. Här har vi en till emote. En till banner. Mera XP till våra kompisar. Oh! Vad är det här? En loading screen med alla emoticons, okej. Okay. Där har vi en ny... Ah! Här har vi en banner icon på den nya flytande ön. Där måste vi kolla! Det här, gott folk, kommer garanterat vara mitt favoritbett. Ja, en liten Rocky. Det här är nytt! Det här är nytt. Hur kan vi sätta på... Hur sätter vi på dansen? Kan vi inte höra dansen? Nej, vi kanske ska göra det sen. Det här är nytt för den här säsongen att man kan få olika musik. En ny cape! My god! Ett nytt backbling. Underbart. Det här måste vara till Red... Ja, just det. Red Riding Set. Banner icon. En ny harvesting tool. Vad är det? Någon DJ-grej. Emote. Mera XP. Och en trail. Holy shit. Den där såg avancerad ut. En ny spray som jag aldrig använder heller. En ny loading screen. I de gamla loading screensen så har det ju varit ledtrådar på vart det finns såna här hemliga battle pass stars. Alltså såna här battle pass. Men ja, vi får kolla närmare på det sen. Om det faktiskt finns ledtrådar där med. Crossfire. Ah! Är det här någon läder... Det här ser ut som någon cowboygrej, va? Ja, duel at high noon. Coolt. Ja, just det. Det var den här, ja. Giddy up. Jiha! Den här outfiten ser sjukt jobbig ut att spela med. Så himla stor. Mer XP. En ny loading screen. Spray. Emote. Oh, den här har jag också fått spoilad för mig, att man kan kasta tomater på varandra, vilket är lite som i typ PUBG när man står i loading screen där och väntar. Man kan kasta äpplen på varandra typ. En ny ett nytt pet. A brilliant buddy. Kan man inte levela upp den här? Man kunde bara levela upp hunden. Ja, okej. Okay. Oh yeah. What? Den här glowar. Den här var riktigt, riktigt ball. Den här är också med Red Riding Set. En ny dans. Running Man. Och 500 V-bucks. Det är lite lustigt. Jag köper alltså ett Battle Pass för massa V-bucks och så får jag tillbaks V-bucks. Jag förstår inte det systemet riktigt, men det är skitsamma. Ja, vad är det, GG? Det var de som jag fick nu. Som jag sa, försökt säga förut, så har jag precis kommit hem från England. Jag landade, vi åkte från England i morse klockan 7 typ. Landade i Göteborg för några timmar sedan. Åkte rätt hem till Strömstad, rätt till kontoret och nu spelar jag in den här Battle Pass-grejen. Jag kommer spela in lite andra videos från säsong 6 också. Men det här var... den första videon som jag kommer spela in och släppa nu så fort som möjligt. Jag tänkte jag skulle ta lite kolla lite på vad som finns i Battle Passet. För övrigt, har ni redan sett detta så har ni sett detta. Ni måste inte se alls på detta. Om ni bara är intresserade av gameplay så ja, då behöver ni inte alls se på detta. Efter detta kommer jag spela in en annan video där vi faktiskt kommer hoppa till alla nya locations i spelet.
Det är så mycket nytt i säsong 6, så jag ska försöka gå in på alla nya sakerna i detalj utan att bara liksom berätta lite. Jag kommer försöka gå in på det i detalj den här gången. Det gjorde jag verkligen inte sist gång. Så just nu i den här videon så blir det bara Battle Pass, okej? Okay? Har ni redan sett detta så förstår jag det. Glöm inte att lämna en tumme upp ifall ni stänger ner. Och så får ni kolla på nästa video helt enkelt. Men för er som inte har sett dem, typ jag har inte sett dem här än så länge. Jag fattar inte varför man får V-box när man levelar upp. Jo, det förstår jag ju visst det. Det är för att det är för de som inte köper alla, utan de okay, det är lite, men det är som lite dragningskraft här nu då. Här har vi emote mer XP. Den här loading screenen var jäkligt ball. Valkyrie heter den. Showcase art for Valkyrie and Frostwing. Synd att Valkyrie gubben inte var så himla, eller skinnet var så himla coolt. Jo, den där var ett ball. Fireflies. Det är en sån trail bakom. Ett nytt, oj shit. Llama de Muertos. Det är ju en liten grej som har i, är det, tror det är Mexiko, är det sydamerikanska länder överlag. Det är den här Dio de Muertos, eller Dia de Muertos, den dödas dag. Coolt. Backbling, waveform. Undrar om det finns en, nej den, jag tänkte om man kunde levela upp den där och typ byta mönster och så, men det där man inte kunde göra. Här har vi en, wow! Det här måste ju vara till hon cowgirlen. Den var rätt ball faktiskt. Är det patroner som ligger där i? Det är det faktiskt. Level 40 här. Det är mycket nya så här emotes och sprays. Jag vet inte om folk, använder ni sprays och emotes? Lämna en kommentar ifall ni gör det. Här är en ett till pet. Scales. Det lär ju komma mer såna här saker som man kan köpa sen. Ja, den kan man också levela upp. Coolt, edita sen. Här har vi Fate, en utav mina favorit karaktärer eller skins. Här har vi en ny dans. Den här dansen, då är han kissenödig, ja. Very GG. Här har vi ett nytt en ny outfit, Fable. Det är alltså rödluvan då. Coolt. Sen har vi mera sprays. Här har vi en supply llama loading screen. Här har vi en emote. Och en ny sång. Fan, det ska bli intressant att se vad de här sångerna egentligen gör. Vi ska gå in och kolla på det. Oh my god! My god, gott folk! De fetaste backblingens som finns i det här spelet är först och främst alla vingarna man kan få, och sekundärt alla capes man kan få. De här vingarna dock är nog fan, de här är nog de ballaste. Det här är de ballaste backblingen de har i spelet än så länge. Pumper, såklart. Jesus Christ, kolla på den här. De här kan man verkligen ha till alla karaktärer typ, och de kommer passa till alla karaktärer. Här har vi en emote. Vi har en emote. Nej, det här är inte emotes. Det här är såna här ikoner som man kan ha. Banner-ikoner. Här har vi XP. Här har vi ett till pet. En väldigt trevliga pets faktiskt, måste jag säga. Här har vi en tomato temple loading screen. XP såklart. En av de enda jag har sett än så länge. Här har vi en ny dans. Dansen har varit lite tafatta än så länge, kan jag tycka. Inte som förra säsongen. Här har vi en ny loading screen med hajen där. Emote. Ja, mer XP. Den där var ett ball. Bats. Den var faktiskt jäkligt ball. Här har vi en ny. Oh, wow! Ser ut som någonting från The Addams Family. Dusk. Creatures of the Night. Jag antar att vingarna är till henne då. Så måste det vara. De vingarna man kunde få. Som backbling. Oh, Scales pink. Shit, vad många olika pets man kan få. Den här däremot hade ingen sån här edit-grej. Huh. Och här är den här. Vänta nu. Här är en fancy tomato. Är det samma som den som jag låste upp från början? Nej. Det här är en annan. Den här är epic. Jag vet inte skillnaden faktiskt. Och här har vi en ny loading screen. Här har vi... Kom igen. Det blir inte mycket coolare än så här. Det är som att spela i en
en serie från Cartoon Network typ. Och där har vi den där rackaren. Skull Trooper. Som man förmodligen aldrig kommer kunna få igen tyvärr. Där har vi en rätt ball en trail också. Loading screen. Va, har vi inte den här redan? För att jag känner igen den här. Ja, det kanske vi inte har. Sen har vi den här karaktären jag också sett. Den här fattar jag inte riktigt. Nightshade. Protector of the sauce. Part of the pizza pizzet. Den här karaktären är ball. Förutom huvudet som typ förstör alltihop. Jag antar att huvudet är där för att det ska vara lite ball liksom. Men den är inte så cool med det huvudet faktiskt. Jag skulle kunna vilja ta bort det huvudet. Jag skulle vilja ha som val att kunna ta bort det huvudet. Sen har vi Nightcloak. Som säkert till den här. Vad har vi mer då? Vi har spray. Vi har ytterligare ett pet. Vi har V-bucks. Vi har musik. Vi har... Vi har varulven. Här har vi en till dans. Jag tycker överlag dansarna har varit lite tafatta faktiskt. Nu fattar jag vad det här är. Som ni ser här på den här loading screenen här så går den från människa till varulv. Så jag antar att den här är med i Red Riding setet då, eller? Nej, den är part of the full moon set. Jaha, okej, där får man se dem ju. Där får man se alla. Unlocks at 250 XP kanske? 250 000? Jajamän, 250 000 XP så unlockar man hela den. Coolt! Okej, så den originala ser ut så. Sen kan man låsa upp nya delar av hans transformation till varulv. Balt! Och här är den sista petet, sista scale-petet. Gott folk, och här har vi challengerna. Ja. Okej, okay, VGG. Ska vi gå in och ta... Just det, vi måste kolla nu, för det här måste vara... Den här måste ju vara musiken då, eller hur? Kan man få lyssna på musiken? Hur lyssnar man på musiken? Inte? Hur lyssnar man på musiken, gott folk? Kan man få lyssna på musiken? Oj, herregud, det var något annat. Hur i hela fridens namn lyssnar man på musiken? Måste jag gå in och ändra det inställningar? Vad händer? What even is this? Sound. Här. Musik, okej. Okay. Apply. Va? Okej. Okay. Det här är vanlig musik. Jag har ju stängt av musiken för att jag tycker att den bara typ stör i de flesta fallen. Vanlig musik här. Nej, men du, det är för att du dansar nu, eller hur? Det här är vanlig musik. Det här är den vanliga musiken. Vanliga loading-musiken. Sen kan man ta den här. Okej. Okay. Så jag har egentligen bara en att välja på. Floss like a boss. Då tar vi den. Och sen har vi ju kaffeikonen. Det här är anledningen gott folk att jag faktiskt har stängt av musiken. Man hör inte vad jag säger. Jag hör fan inte ens vad jag tänker, kan jag säga. Jag kan sänka den till botten typ så. Den får med lite i bakgrunden så. But that's it. Så. Nu ska vi ta och byta till en ny karaktär. Vilken ska vi ta då? Cowgirl, så kan vi kolla på edit styles här. Jag visste det. Då var det hon som var med på... Holy shit! 200 000 XP. Och så kan man låsa upp olika färger till hatten där. Eller till hela henne faktiskt. Coolt. Tar vi den där så länge. Nej, vi ska kolla på den andra också. Vart tar vi den då? Där. DJ Lama har ingen edit style. Och sen har vi den där. Nej, jag tror vi tar... Cowgirl, var du legendary? Jajamän, där var du. Så. Sen hade vi någon ny backblink tror jag vi fick. Ja. Pettet. Red Riding Hood. Och ett annat pet. Tar vi det här pettet. Men varför kunde jag inte... Aha, okej. Okay, nu fattar jag. De här låser man upp på de olika tiersen. Det är därför den är editad.
här unlocket 59, unlocket 90. Då är det så samma sak med de här andra petsen också. Okej, jag fattar nu. Vänta. Ja, just det. Tar vi den petet där? Men varför fick jag inte den som jag valde för? Save and exit. Så. Och sen fick vi någon mer sån här, va? Den och den där, men då var den här ballast faktiskt. Ho! Där var den där nya lädergrejen. Den tar vi och sen har vi en ny trail här. Holy shit. Så där som gott folk. Ah! Ah! Det är en ny bakgrund. Holy shit, det är så här det ser ut. Gott folk, jag tror vi ska hoppa in i en match. Men det får bli i en annan video. Vänta nu, kan man köpa mer saker? Den här har inte jag. Och inte den här heller. Nu gott folk, så blir det nog en liten match i Playgrounds. Varför är den här fortfarande kvar? En liten match i Playgrounds så att vi kan få kolla på alla nya sakerna. Eller så hoppar vi bara ner och kör en vanlig match. Men det får bli i en annan video en annan dag. Glöm inte att lämna en fet tumme upp för den här videon. Glöm inte att kommentera. Prenumerera och kika in morgondagens avsnitt här på kanalen. Så ses vi då. Ha det bra! Hej då!